Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag gör vi en collab tillsammans med Josefin ifrån Josefins smink. För er som inte vet vem hon är, så är hon en av mina goda vänner. Och hon har också en skönhetsrelaterad YouTube-kanal här på YouTube. Och hon har också en Instagram etc. Jag kommer länka allting här på skärmen, allting nedanför. Jag tycker definitivt att ni ska springa och kika in vad Josefin har för sig. Hon gör jättemycket, testar nytt sminkrelaterade grejer, hauls och sånt som jag vet att ni tycker om. Så ni borde definitivt ta och springa och kika på Josefins kanal. Idag har vi bestämt oss för att skicka varsitt paket. Jag har öppnat den men inte tjuvkikat. Varsitt paket med ett fullt ansikte under 500 kronor. Och helst saker som vi själva, eller den andra personen då som jag skickar till, inte har testat. Och om ni följer varken mig, eller både mig eller Josefin då, så har vi båda väldigt stora sminkkollektioner, alltså enorma sådana. Så att hitta nya bra budgetgrejer som den andra personen inte har testat är inte det enklaste. Men det här är i alla fall min box som Josefin har skickat till mig, jag har skickat den till henne. Så jag kommer givetvis så lämna hennes video här nedanför i beskrivningen, så att ni verkligen går in och kikar på hennes video också och ser vad jag har skickat till henne. Men nu tänker jag att vi helt enkelt hoppar in i den här videon. Vi börjar med att öppna. Jag har sett, det här är det enda jag har sett. Det är lite papper här, eller vad heter det? Inslagningspappret. Då ska vi se. Ooh. Okej, okay, looks nice, looks cool. Jag älskar att man slår in den liksom, det blir så himla roligt. Då ska vi se vad som finns här i då. Eftersom vi båda inte får handla över 500 kronor då, och det var verkligen 500 kronor till ordinarie pris, så att vi inte skulle kunna typ så här, åh jag hittade rabatter etc, utan verkligen 500 spänn. Så är det inte säkert att alla delar finns här, utan man kanske får vara lite crafty. Okej, det första är i alla fall fransar, jag kommer läsa mer på dem sen. Puder, bryn, det är två brynprodukter. De kanske vi ska börja med kanske, eller? Har vi här då? Läppar, det är också två. Det ser ut som en läppen och ett läppstift. Setting spray. Nu ska vi se. En liten mascara. Och okej, okay, hon har valt en stor palett till ögonskugga och bronzer och rouge och highlight står det på den här. Gud vad spännande, jag vet inte riktigt vi ska börja, vet du vad? Jag tror att vi börjar med brynen. Här står det då, är ju själv en sucker för bryngelé med färg. Den har lite fiber som gör brynen fluffiga och fina. Skicka det med ett alternativ om du vill fylla i mer. Det får vi ju göra då, när du har skickat så fint. Då tar vi bort den här, nu ska vi se här om jag kan komma in i paketeringen. Jag kanske skulle haft en sax eller våld kanske också går bra. Vi börjar med den här stora då. Okej, först är det en brynpenna ifrån Sleek. Jag tror att jag har testat den här någon gång, men jag minns inte riktigt vad jag tyckte, så den kör vi definitivt på. Sedan så är det då en bryngelé här då. Aj. Med fiber tydligen. Ska vi se. Åh, fan vad du hade väl paketerat de här då. Vi ska se vad det blir utav det. Är det här Essence? Då behöver jag inte, jo det är det. Okej, okay, den här är skitbra. Jag förstår att när vi satte såna här typer utav regler, du vet, att vi inte skulle ha testat etc. Så har vi givetvis testat lite. Det här är i alla fall Essence Make Me Brow Eyebrow Gel Mascara. Och det här är deras typ dupe på, vad heter det? Deras dupe på Benefits, vad fan heter den där? Ja, ni vet. Så det här blir spännande. Jag tror att jag börjar med att fylla i mina bryn lite då. Jag tror inte att jag har några av de här produkterna i min kollektion idag. Och i sådana fall så är de antagligen inte fräscha faktiskt, så att det gör ingenting. Det här är alltså Eyebrow Stylist ifrån Sleek och jag har fått den i färgen Dark. Jag har ju svart hår så pretty damn good. Låt oss ta bort båda korkarna. Jag gillar ju att göra mina bryn först. Och jag har ju verkligen gillat att inte egentligen ha så mycket ifyllt, men today is the day. Väldigt varm för att vara dark. Jag antar att Josefin inte har, jag kommer inte kalla henne Josefin, jag försöker vara så här proper bara så, men jag säger aldrig det. Det är Jossan eller Josse eller någonting annat, men den var en väldigt varm färg, men jag antar att hon inte har testat de mörkare färgerna liksom.
Men en väldigt fin färg, väldigt mjuk, fin penna. Jag tror inte jag har testat den här, men jag blir lite osäker. Och så borsta lite mer struktur bara i brynet. This one I really like. Det här var en jättefin penna. Hoppas den sitter bra under dagen. Då är den här jättekanon. Som sagt, den är lite varm. Och för er som har missat det så håller jag på att färga mitt underhår blått. Det är inte klart än, men jag håller på. Och då är ju kalla färger kanske lite mer att föredra. But I do like this. De är inte supermörka heller. Eller färgen är inte supermörk. Den där får kanonfint betyg av mig. Och den här vet jag ju redan att jag älskar. Den här är från Essence. Galet bra. Jag har inte använt den på väldigt länge faktiskt. Det här är en på riktigt en av mina favoritbryngeléer. Speciellt när det kommer till sådana här med lite mer fiber och lite färg i. Så det här är definitivt en favorit hos mig. Och den är snorbillig. Den här var väldigt mörk. Alltså det gör ingenting. Jag bara är inte van riktigt med att ha så mycket grejer i mina bryn. Jag tar bara en liten sån här. Jag ska bara... So far so good, brynen jättefina verkligen. Så de valde du jättebra, Jossan. Då tar vi den här stora paletten nu då. Och de har skrivit så här: ögonskugga, älskar denna paletten, är magisk. Den är väldigt, väldigt stor. Går att göra så mycket olika luckor och skuggorna är krämiga AF. Har själv bara kört neutrala luckor, men du kanske kan köra all in med färgerna. Fuck yeah! Så den är, det var det som det stod. Sen står det också så här då: bronzer, rouge och highlighter. Asbra blandning utav nyanser och finisher av allt. Fast alltså, vad gör den gula färgen där? Frågornas fråga. Då ska vi se vad hon har busat till där. Då ska vi se. Det här, vilket jävla fint snör hon hade. Jag älskar det här färgglada pappret. Oj! Den här har jag inte testat. Oh! Den här har jag velat testa. Det här är Revolutions med Rachel Leary. Det är en brittisk youtuber som jag faktiskt följer väldigt mycket. Det här är hennes Ultimate Goddess Face and Shadow Palette. Åh, jag har varit jättetaggad på den här. Och sen har det liksom inte blivit av. Och den här förpackningen alltså. Shit. Gorgeous. Vad gör den gula där? Nu förstår jag verkligen vad hon menar. Kolla vad fin. Oj, oj, oj. Oj. Det här kan man ju säga att jag är lycklig nu alltså. I love it. That's gorgeous. Vad ska vi göra av den här? Men jag håller fan med alltså. Den här som är fett gul. Den här kan ju inte vara... Den här går inte att använda som highlighter på någon, tänker jag. Ja, kanske. Inte på mig, obviously. Men ja, kanske. Fett oklart. Gud vad roligt. Det här ska bli jätteroligt. Verkligen. Gud, jag vet inte var jag ska börja ens. Jag måste sätta ner den här på något sätt. Jag och Josefin bestämde ju då att vi inte skulle skicka foundation och concealer för att det är svårt med färgerna. Bra val. Sen bestämde vi också ögonskuggsbas, så jag kommer använda min standard ögonskuggsbas som jag nästan alltid använder. Det här är Pilo E-Space och just nu har jag äntligen fått hem den i färg nummer 02. Så jag lägger på den lite snabbt på mina ögonlock och sen kör vi vidare. Så då är frågan vad vi ska göra idag då. Det är väldigt, väldigt oklart. Jag tror att vi kör... Någonting lite mer färgglatt, för det är ju ändå roligt och det tyckte ju också Josefin att jag skulle göra. Så jag tror att jag, oj titta, jag tror att jag kommer börja med Fine Wine. Som är den här lite mörkare lila. Så jag tar en halvplatt pensel, eller vad man ska säga, en fluffig men ändå platt i ytterkant. Gud, den var mycket mer vinröd så fort den kom på locken, men wow vilket pigment. Girl, that's gorgeous. Så jag packar bara på den här ytterkant och flexar ut den lite i kanterna. Jag tänker att vi gör ett half cut crease idag, det var ju ett litet slag sen. När jag har packat på den i ytterkant, ungefär där jag vill ha den och ungefär den pigmenteringen som jag vill ha. Hela vägen ut liksom. Så tar jag samma pensel och går hela vägen in. Det här behöver inte vara lika... noga eller vad man ska säga eftersom jag ska skära ut här. Men jag vill ha det mörka också på inre delen så att det verkligen blir ett half cut crease. Så att den packar jag på. Jag rör mer samtidigt när jag packar på den dock. Satan vilket pigment den här hade ändå. Inte för att jag egentligen förväntade mig någonting annat men
It's gorgeous. I like it a lot, den här färgen alltså. Snyggt bra. Sedan så sveper jag av min pensel i en sån här color switch som för övrigt verkligen behöver tvättas. Men det tar vi en annan dag. Och sedan så tar jag en ljusare färg. Vi ska se här vad jag kan visa er. Jag tar en ljusare färg. Jag tror att jag tar den här som ligger bredvid som heter Baby Girl. Faktiskt. Och använder det här näst. Så jag tar samma pensel och Baby Girl då. Och börjar svepa över kanterna på den här. Man kan packa och blända först. Men jag vet av Revolutions formula så tycker jag att det här funkar alldeles utmärkt. Så jag sveper direkt för att jag vet att de klarar det. Så jag tar inte super mycket på penseln utan jag går hellre in lite oftare och bländar kanten. Åh, gud alltså vilken härlig färg. Mm, I love it. I really do. Det viktigaste tycker jag är att det inte blir för hårda kanter. Och för att verkligen få bort de hårda kanterna i slutet så tar jag en fluffig ren pensel. Just den här är från Morphe. Bara den är stor och fluffig och sen går jag över lite mer, vad ska man säga, dramatiskt eller i ett större område liksom. För att verkligen mjuka upp den i längst ut. Men de här är verkligen bländade magiskt. Jag förstår verkligen varför Jossan gillar den här formulan alltså. Vi har ju, eller jag har ju lärt känna bland annat Josefin via, vi har varit på lite event tillsammans. Vi har varit på Daisy Beauty Expo ihop och sådär flera gånger. Och Josefin är skithärlig. Men vi har två stycken Josefin. Nu kliar min näsa. Vi har två stycken Josefin. Och när vi är i klump så blir det liksom en är Josse, en är Jossan, en är Josefin. Alltså, ja, det är väldigt speciellt. Men det är alltid lika roligt. De är så goa. Tjejerna. Det ska bli kul. Jag hoppas att corona är över tills det är dags för Daisy Expo igen. Alltså. Det är ju inte förrän i januari så man kan ju verkligen hoppas det. Så när jag har bländat där klart. Upp, nu slängde jag ner en lapp. Så, när jag känner att jag har bländat det klart, vilket jag börjar känna att jag kan. Jag kan alltid gå tillbaka lite senare. Så kommer jag att ta concealern som jag tänkte använda på ansiktet. Sen jag har bara plockat fram Born This Way foundationen. Eller concealern. Ifrån Too Faced som jag håller på att ta slut på. Och sedan så skär jag ut ett half cut crease i det här. Och det har ni säkert sett mig göra väldigt många gånger. Det är svårt att göra medan jag pratar. Men det som jag helt enkelt gör är att jag tar en concealer med en liten platt pensel och skär ut liksom vart jag vill ha nästa färg sen då. För att det ska bli en hård kant. När jag har skärt ut med concealern så tar jag lite av den mörka färgen på den fluffiga penseln. Och bara går över kanten. Jag pressar bara lite. Det här behöver inte heller vara så himla noga. För att den är redan bländad och klar. Det är bara att jag vill ha lite mer färg i övergången liksom nu mellan det skimriga och den här liksom. Om ni förstår. Så jag bara trycker och drar lite grann. What do you think? I love it. I love it. Sedan ska vi då ha någon typ av skimmer där tänkte jag. Och jag funderar på. Alltså jag var lite sugen på den här superturkosa här nere. Den här. Men frågan är om jag tycker att det kommer förstöra. Eller om det blir en skön kontrast. Vad tror ni? Ska jag chansa? Vet du vad, jag tror att jag gör det. Jag kör på den här. What the fuck? Jag kör Paradise och Glossy tror jag. Jag kör lite utav de två båda. Så jag börjar med Paradise. Packa på ordentligt på penseln. Yeah, I like it. Jättepigmenterad. Nu har jag då inte en ögonskuggsbas under det här utan det är bara en concealer. Men wow! Den kombinationen var ju svinfin. We like it, we're keeping it. Snacka om att det öppnar upp ögat med det här lilla ljusa längst in. I love it! It's gorgeous! Alltså verkligen så himla fint. Jag går tillbaka till den fluffiga penseln, den mörkaste skuggan och sveper. Eller nu duttar jag mer så att jag inte, jag vill inte ha skimmerdelen på den matta men jag vill ändå att det ska vara mer bländat. Alltså jag älskar det verkligen. Så himla fint och helt fantastisk palett verkligen. Än så länge så är den helt magisk. Jag var tvungen att titta på den om den hade fått så mycket stryk. Men alltså den är, de var verkligen så himla fina.
de här skuggorna. Så jag ser jättemycket fram emot att testa basgrejerna på ansiktet sen. Jag vet att det var, nu ska vi se här. Jag har mascara här. Oj, nu slängde jag iväg en lapp. Jag har mascara, jag har fransar. Så jag tänker att vi går vidare med mascaran först. Och här står det, älskar minimascara, det är alltid bättre än originalet. Håller med. Hårdar alltid på med minisar när jag hittar dem. Denna formula sitter som berget och borsten är bättre än den ser ut. Röd, är det här Smashbox? Nej. Nu ska vi se här. Elizabeth Arden, okej. Elizabeth Arden Grand Entrance Mascara. Oh, men jag gillar såna här penslar. För det första så är den kurvad. Och så för den andra har den silikon, vad ska man säga? Ja, borsthåren är liksom gjorda i silikon, så de är ganska hårda. Ooh. Wow, separerade fransarna, jättefint. Superfint, separerade jättebra. Jag ser fram emot vilka fransar det är. Mascara är i slutändan bara en mascara för mig. Så, jag är mer taggad på det här. Fransar, detta märke har sjukligt mycket olika fransar och ett allmänt underskattat, fluffiga och fina. Nu ska vi se då. Amplified Lashes. Aldrig. Jag slängde min spegel åt helvete. Okej, jag har aldrig sett såna här, det här märket innan. Det här är alltså Amplified Lashes i stylen Fierce. Aldrig hört talas om en minut alltså. Spännande. De såg jättefina ut. Jävligt stor kartong för ett par fransar liksom. De ser fina ut. Hur vet jag vilken som är höger och vilken som är vänstra? Det måste ju vara höger. Okej. De ser jättefina ut verkligen. Skulle bara mäta dem lite tänkte jag. Jag får klippa av lite. Det behöver jag göra på nästan alla fransar. För att jag har lite korta ögon liksom. Ska vi se igen. Jag sätter på dem och så får ni se när de är på. Jag kan ändå inte prata när jag gör det här liksom. Jag satte upp håret för det blev så himla varmt. Mm, de här, jag antar att de är ganska billiga eftersom de är med i den här typen av videor. Men jag gillar dem inte. Alltså de är fina nu när de väl är på, men det tog en himla massa tid. Och de har ganska konstig kurva så de är ganska svåra att få fast på ögat. Nu när de väl är på så ser det väl okej ut. Men definitivt inte en favorit. Synd, men jag kanske kan testa en annan variant. Det kanske var just den här typen som inte var perfekta liksom. Som sagt, fina när de väl är på, men väldigt, väldigt svåra att få på. Och då använder jag fransar varje dag, så jag tycker ändå att jag inte borde ha svårt med någon typ av frans liksom. Nu så ska vi fortsätta med basen. Och det står så här nämligen, primer och setting spray, ej testat, men hur nice låter inte denna. Så att jag tänkte att jag skulle gå och sätta på mig pudret, eller vet du det, foundation och concealer. Men jag ville spruta lite sån här först. Hur nice lät inte denna. Jag tänkte välja den här till henne också. Men jag valde en annan ifrån Catrice. Det här är Catrice Cosmetics Energizing Prime och Care Spray. Spännande. Jag stod och tittade på de här men tänkte att hon behöver nog någonting annat till sin hud. Ska vi se. Okej. Luktar fantastiskt. Känns bra. Fin mist. Se vad vi tycker senare i slutet. Men jag går och sätter på mig lite foundation och concealer lite fort. Och jag kommer använda min Lava Art, deras Glow Cover. Glow Cover och min Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer ifrån Too Faced. Sen fortsätter vi till puder. Så, nu har jag basen på mig. Då går vi över till puder. Grymt puder som inte blir kakigt. Okej, let's see. Also, my favorite. Det här är ett galet bra puder, jag håller med. Det här är alltså Rimmel's Stay Matte i Transparent. Och jag vet inte hur många såna här som jag har gått igenom genom åren, eller vad man ska säga. Och jag älskar den här, den är galet bra. Satan vad Lyko hade limmat den här. Ska se här, så. Men jag har ingen igång just nu, det är länge sedan jag hade ett nu faktiskt för jag har så mycket andra puder. Men det här är verkligen på riktigt en av marknadens bästa puder. Så mycket glad över damens val kan jag säga.
Kul att hon har valt de produkterna som jag gillar allra mest också. När det kommer till till vilka hon har valt liksom. Jag tar en blenderfull ifrån Tati Beauty och trycker fast pudret framförallt under ögonen och i T-zonen. Det här är ett väldigt, väldigt matt puder. Så det är absolut ingen lyster i det. Luktar lite gammal tant. Om ni vet vilken parfym som jag tänker på. Om man går in i en äldre dams badrum så luktar det så här. Älskar i alla fall det här. Galet bra. Det finns i... med färger också, färgat puder, men de är galet pigmenterade, så jag rekommenderar er om ni är ganska ljusa som mig att använda det transparenta. I love it, I love it. Gorgeous. 10 points to Gryffindor. Men alltså jag gör klart mina ögon så sprayar jag på lite mer av det här Set och mist grejen Så gör vi klart ögonen innan vi går vidare. Och det här är alltså då, vi går tillbaka till Rachel Leary paletten. Jag kommer använda samma skuggor som jag använde över egentligen. De här rosa chupala. På en liten penselbrush så här bara. Och svepa precis under ögat. Så jag tar den mörka, som inte är jättemörk, men den mörkare. I ytterkant. Och sen kommer jag bara gå in med den ljusare rosa då. Över den, eller vad ska jag säga, under den liksom. Och hela vägen in. Så jag byter bara färg till en ljusare. Och sveper. Nu är mitt fönster fullt öppet och det börjar ösregna. Jag hoppas inte ni hör det för mycket. Gör jag inte. Och sen tar vi också lite av mascaran på underfransarna. Det behöver vi. Jag gillade verkligen den här borsten alltså. Grymt bra, verkligen. Så, nu ska vi då gå in i den här paletten då och göra blush, highlight och contour. Jag kan säga på en gång att jag kommer använda den här som, nu fick jag svart under ögat tror jag. Den här som bronzer, den här och den här som rouge. Och de två tror jag som highlighter. Så jag kommer blanda hejvilt kan jag säga. Jag börjar med att ta den här, det här är en av mina absoluta favoritpenslar, Sheer Powder från Smashbox. I färgen blond då, som är bronsen. Jag doppar en gång bara i den andra bredvid som är en mörk highlighter. Så ska vi se. Okej, inte jättepigmenterade, utmärkt tycker jag. Fin färg. Super, super fin färg faktiskt. Wow, jättefin bronzer. Vi tar en lite mindre pensel till rouget. Jag tar en Makeup Store 501 då. Och då tar jag färgen Rosé och Perfect Peach. Så pigmenterade alltså. Och fina. Beautiful. Det har varit ett jättefint rouge. Tycker ni inte det? Oh! De här var jättebra. Den här paletten var helt fantastisk. Jag är så glad att Jossan valde den åt mig. Sedan är det ju det här med highlighterpensel då. Som jag inte har hittat en ny favorit än. Men jag gillar den här Anastasian tillräckligt mycket. Det här är Anastasia A23. Och så tar vi då Glazed som är den ljusaste highlighten. Och lite av Afrodite. Så får vi se. Oj, fel håll. Åh, wow. Satan. Satan, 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 vad fin. Okej, den här vinner spelet, den här paletten. Löjligt, löjligt fin hörni. Innan vi går in i läppen då så kör vi lite mer mist. Bara för att sätta hela basen. Luktar verkligen jättegott. Den har grapefruit, kiwi och vitamin C. I like it. We'll see. Sista steget är läppen då. Och det här står det, min favokombo, punkt slut. Ops. Glosset bränner inte bort själen. Oh, då är det någonting. Vad heter det? Tror ni inte att det är någonting vad heter det? Sådana här plumpande då eller? Så du har paketerat det bra. Volumizing Lip Booster ifrån Catrice är det. Jag älskar Catrice, men jag har inte testat så mycket läppprodukter därifrån. Volumizing Lip Booster, det här är i färgen. Det verkar bara vara en färg eller? Men vi får se då. Sedan är det en läpppenna då. Det här, men jävlar vad du har slagit in bra.
Åh, nyx. Då finns chansen att jag har den här är antagligen ganska stor. Så, nu. Det här är alltså NYX Professional Makeup, deras Suede Matte Lip Liner i Leon. Och det tror jag inte är en färg. Jag känner inte igen namnet, så jag kanske inte alls har den här. Oavsett så är jag inte beredd att resa mig och gå och titta. Så, låt oss applicera. Okej, så läpparna då först. Jag är mycket taggad. Josefina har alltid de bästa nudesen på sig. Oj, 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 det här kommer bli bra. NYX gör ju faktiskt galet bra läpphennor. Jag fyller i nästan hela läppen. Och så tar vi då glosset. Hoppas nu inte att det här bränner sönder mina stackars eksemläppar. Nej, vad fin. Oj, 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 vad fin. Nu är jag ganska kall på ögonen. Om man tittar i färg så missmatchar lite, men... Oj, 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 oj. Lite tingling. Än så länge gör det inte ont. Vanligtvis brukar det göra ont på mig. Eftersom jag har så sköra läppar då. Eftersom alla år av eksem och kortisoner och så. Men damn, that's beautiful. Jag släpper ut håret igen. Och så pratar vi lite om grejerna. Så, låt oss då prata om saker. Nu har jag haft det här på läppglanset på mig en stund. Och det verkar inte göra ont. Jag känner av det. Men det är faktiskt inte speciellt ont. Och det är ju då väldigt bra, för det är fantastiskt fint. Okej, läppkombon är nog antagligen det bästa i hela den här. Alltså, älskar verkligen. Men paletten förtjänar ju all uppmärksamhet i världen. Snacka om att jag egentligen inte behövde någonting annat till en full look. Utan den här är... super, superfin verkligen. Så himla nöjd och jättekul just eftersom inte jag har testat någon Rachel Leary collab liksom. Fransarna så där, misten okej tycker jag. Fin mist, men ja, pudret jättekul. Alltså överlag jättebra produkter. Jag tycker att Josefin fick ihop den här lilla utmaningen alldeles fantastiskt bra. Så jag hoppas att ni springer och kikar på den videon där Josefin har då gjort en sån här video med grejerna som jag skickade till henne. Oavsett så hoppas jag att ni har en jättefantastisk dag. Glöm inte bort att följa Josefin givetvis, både på Instagram och YouTube såklart. Annars missar ni massa goingar. Tack för att ni är här och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!